Hej allihopa, det är jag, Zacharias. Ja, yeah. Idag har vi en gäst. Det är Malte Eriksson. Yeah boy! Lol. Nu ska vi visa trolleritrick. Ja. Ah. Jag har ett mynt. Jag ska föra över den till den här fickan. Men jag lägger i den här fickan. Lägger den i den fickan, men du ska komma in i den här fickan. Ja. Kolla här. Jag lägger den här. Här min ficka. Ser du? Här. Med iPhone i. Ja, jag ser. Sen tar vi in den här. Så i den här fickan. Ja. Så jag kan plocka ut min iPhone. Sen tar jag den här över så. Över till nästa. Det är så konstigt. Sen tar du upp den här. Alltså är den... What? Är det någonting här? Och när du tittar. Vänta, får jag känna. Det är ingen... Så har den... What? Så nytt. Yeah. Och nu kommer facit. Hehe, lol. Facit är att du redan har en peng i den här fickan. Så då tar man den och lägger den där. Sen har du en... Byxor, då finns det ofta såna dubbelfickor. Då har du handen så och tar den in i den här lilla fickan som finns här. Så då tar du inte in där och du låtsas att du tar den in här. Så då tar du in den så. Försöker bara ta den här ifrån dit. Sen är bara, den är här. Då tror alla bara, ja du har en till. Sen kan jag vända ut och in på den här. Bara, det är inget. Alla kommer bara... Wow! Wow! Sen får de känna här i fickan så att det inte är något. Sen kan jag ta upp den så här. Då tar jag min tumme här. Och lyfter upp den så. Så då kommer jag bara ta den så. Bara. Och sen tar jag upp den så här. Så då har du ett trolleritrick med mig, Zacharias. Och mig! Ej. Vill ni lyssna vad jag? Ja, men... Jag tror det. Men är det inte andra sidan? Nej, jag tror det är den här. Men jag testar andra sidan. Jag är 100% säker på att det är andra sidan. Jag tror det är den. Okej. Okay.